Sebastian Ståhlberg. Idag väntar Örebro hemma i Skandinavium. Tankar inför matchen? Nej, det kommer bli en tuff match. Örebro har spelat bra mot oss de senaste åren. Men jag tror om vi fortsätter spela på sättet vi har gjort här så tror jag vi kan ha 3 poäng ikväll igen. Vilket sätt är det? Ja, framförallt så har det varit ett vinnande sätt. Vi har vunnit 8 av de 9 första och jag tycker att vi har ett oerhört självförtroende i laget. Och vi spelar med högt tempo med varje match och det är det som har lett till våra vinster tror jag. Och det är bara att fortsätta på den banan. Förra matchen mot HV lyckades ni vända ett 2-0 underläge till seger. Vad berodde det på? Nej, men det är just det, tron på vårt spel. Jag menar, även fast vi släppte in 2 tidigt där så tycker jag inte att vi fick någon panik utan vi fortsätter att jobba på som vi gör och vi vet att om vi spelar så över majoriteten av matchen så kommer vi med stora sannolikheter att vinna matchen och jag tycker att det gjorde vi. Du har spelat i stort sett hela säsongen med Lasu och Rosseli. Hur tycker du ert samspel har fungerat? Ja, jag tycker det har funkat bra. Jag menar, våran femma kanske inte är den femman som förväntas att producera. Vi möter ofta en toppkedja och spelar lite mer safe än att spela på chans. Jag tycker vi har gjort det bra och vi har även lyckats få göra några mål, så det är kul. Vad är er styrka? Jag skulle säga att det är skridskoåkningen. Våran femma har oerhört mycket fart. Rosseli kan vara en av ligans absolut snabbaste spelare. Det är just det, det är skridskoåkningen och vi sätter hög press och jobbar väldigt hårt varje match. Till sist då, vad kommer avgöra matchen? Ja du, nej men det är just att vi spelar med disciplin över 60 minuter så tror jag vi har detta.